God lägg dig! Nej! Skrämde mig. Du var inte rädd för vinden, doktor Kronberg? Var inte löjlig. Knipsarna blir allt rädda. De hör vinden. De blir galna. Jag skulle föredra om du kallar dem för patienter. Det gör dig glad så. Knips säger de i alla fall. Du vänjer dig. Vad ska du? Jag måste gå och kolla. De kan ha skadat sig. Kom tillbaka. Det är lugnt. Fan, det är lugnt. De dumma i huvudet. Det var det ljus. Thank you.
Hallå? Någon där? Ja. Hallå, jag såg skylten. Jaså? Ja, ja, du vill ha ett rum. Ja, precis. Jobba. Peter. Det är egentligen mina föräldrars bed and breakfast, men de är på semester i Polen. Ja, ja. Följ med, jag ska visa dig rummet. Ja, det är inte mycket, men... Nej, nej, men det är precis vad jag behöver. Toaletten är där nere. Behöver du någon ringa eller behöver något annat så är jag där nere. Kostar 100 kronor natten. Okej, okay. Jag tar det. Har du nyckeln? Vad ska du göra en sån här roll om man får fråga? Jag ska besöka någon. Så. Har du en flicka i byn kanske? Ja. Var bor hon? På institutionen. Ah, säkert är frågan. Ursäkta mig, jag ska besöka Emma Ymmersson. Legitimation, tack. Jag är hennes fästman. Mm. Ja, vänta, vänta. Doktorn tar emot nu. Tack. Peter Lundqvist? Ja. Slår jag ner? Dr. Kryger. Jag är överläkare här på institutionen. Jag har tyvärr lite dåliga nyheter. Som du vet så mår ju inte Emma så bra. Hon hade precis kommit ur sin koma. Och vi trodde att hon var på bättringsvägen. Vad är det du försöker säga? Det här kan komma som en chock. Men Emma dog igår natt. Hon gick bort stilla i sömnen. Av hjärnblödning. Dog? Om det får dig må bättre så vet jag att hon inte kände någonting. Jag vill se kroppen. Det kan tyvärr bli svårt. Vad menar ni? Vi har redan kremerat henne. Väldigt få av våra patienter har anhöriga som kommer och besöker dem. Av hygieniska skäl så gör vi så eftersom vi inte har ett närliggande bårhus. Har du någonstans att ta vägen? Va? Har du någonstans att sova? Jag bor på bed and breakfast stället. Ja, jag måste kila tyvärr. Jag måste förstå att det är en del att göra med stället med så lite personal på.
Ah, är du redan tillbaka? Ja. Ja, ursäkta, jag uttryckte mig så klumpigt om min flickvän innan. Hur är det med henne nu? Hon är död. Så här sitter du? Ja. Jag vill skaffa smörgås om du vill ha. Ja, det vore gott. En sup till kaffet? Va? En sup, sprit. Du sa att du behöver den. Flickan är inte död. Det är kvar dig. Jag vet inte var hon är, men hon är inte med. Hon har försvunnit. Va? Vem är det här? Hallå? Hallå? Vem var det då? Vad vet du om institutionen? Ja, bara skvallret jag har hört i byn. Kör hårt. Ja, de senaste tiden har de haft massa mystiska dödsfall där. Och alla kroppar har kremerats väldigt fort efter de har dött. Vad har de dött av då? Ja, det enda som stod i tidningarna var att de hade dött i sömnen. Har du kvar någon av de tidningarna? Nej. Men biblioteket sparar för alla gamla tidningar. Biblioteket vid busshållplatsen. Okej. Det blir sent. Jag går och lägger mig. Släcka efter dig. Ja visst. Natt. Ha ha ha!
Morgon, sov gott? Nej, inte speciellt. Vad har du för planer på dagen då? Jag tänkte sticka till biblioteket och ta reda på allt jag kan om den här doktor Kryger. Jaså? Ja, ett samtal jag fick igår så misstänker jag att det är något skumt på gång. Ja, vem var det som ringde? Vad sa inte hon hette? Nej, men vad sa hon då? Hon sa att Emma inte är död. Att doktor Kryger ljög för mig. Okej. Okay. Ja, just det. Du ska ha pengar med. 100 kronor natten var det, va? Nej, står inte det. Vi tar den en annan gång. Hur länge hade du tänkt att stanna? Jag vet inte. Mina planer blev ju ändrade. Jag känner att jag måste reda ut det här först. Vad ska du göra sen? Åka tillbaka till Esmalm och jobba. Jag har en utställning den 26 som jag måste förbereda. Utställning? Ja, så du målar tavlor? Jag är konstnär. Ursäkta mig. Mm? Gamla dagstidningar. Ja. Vad har du någonstans? Runt hörnet där borta. Tack. Ursäkta mig igen. Mm. Kopiator skulle jag behöva låna. Ja, bakom den dörren där och så en trappa ner. Tack. Tack för lånet. Så du tror hon vet någonting? Kanske bäst att besöka honom. Det vore högst olyckligt om han ringde polisen. Ja. Doktor Kronberg! Kvinnan aldrig kan sätta upp efter sig. Thank you.
Så jävla kallt det är här ute, det var du skulle vara ta för en timme sen! Fixa varmvattnet! Genast! Okej, jag ska fixa det. Sinnessjuk, det är lätt att vara, men rörmocka, det är en helt annan grej det. Ja, jag går nu. Okej, jag har en teori. Jag vet inte om det stämmer, men det är en teori. Ja, kör. Okej, den här Dr. Krüger, han var en enormt framgångsrik man inom kirurgi och sånt. Alltså, han var en av de bästa helt enkelt. Men av någon anledning så fick han sparken. Mm. Och då fick han börja jobba här på institutionen. Alltså, helt klart ett steg ner om man säger så. Jo. Kolla här. Efter det, att Dr. Krüger började jobba på institutionen, så började människor dö i sömnen. Och de kremerade snabbt som satan. Så du menar att han har dödat dem? Jag tror inte att han har dödat dem. Jag tror att han har dem gömda någonstans. Var då? Ja, vad som helst. Ett ganska stort hus. Ja, så vad tänker du göra åt det då? Ja, alltså, utan bevis kan vi inte göra någonting egentligen. Fulländares födelse nalkas, och ur dödskött ska han resa sig, likt fågel Fenix, ur askan. Ah!
herregud. Är du vaken? Herr Lundqvist? Hur hårt slog du honom egentligen? Var är jag? Du är på min institution. Rolf här. Tog hit dig. Du är en mycket envis man. Eller hur, herr Lundqvist? Jag har inte tid med envisa män. Om polisen skulle komma hit skulle det vara mycket olyckligt. Patienten har inte dött i sömnen, eller hur? Det är du som har dödat dem, ditt jävla äckel! Du ska hålla din käft stängd! Rolf? Du förstår inte. Precis som alla andra. De andra läkarna var avundsjuka. Och mitt intellekt! De förmjukade mig inför alla. Jag hatade det här stället. Men det var det enda jag bara kunde få. Jag förstod inte dess möjligheter. För nu. Vad fan snackar du om? Du är ingen läkare. Du är en slaktare. Du är en jävla slaktare. Vissa saker får man offra. I vetenskapens namn. Mycket besviken på dig. Herr Lundqvist. Dr. Gregor, kolla här. Jaså, vi har en spion ibland oss. Förrädare. Ska jag fixa det? Nej, jag sköter det. Du vaktar, herr Lundqvist. Okej. Vad fan vill du? Slåss som en brud. Ah! Det är jag som har saxen. Dr. Kronberg, du som klippt och skuren för det här jobbet.
Svårare att kontrollera. Det börjar bli ont om utrymme och jag tvingas mata dem oftare för att hålla dem på plats. Den fulländade kommer att anlända inom kort. Mitt adrenalin pumpar så jag inte kan sova om nätterna. Åh, den ljuva triumf som jag kommer att få smaka. Den kommer att kväva de andra bastarderna, Dr. Sipen, Dr. Kroner och de andra idioterna som kastade ut mig. De sa att mina experiment var oortodoxa. De anar inte hur fel de har. Jag har lyckats när många andra har misslyckats. Jag har lyckats att skapa liv! Inte ens Gud kunde skapa så vackra varelser. Jag kan känna den fulländade. Han talar till mig. Den fulländade mästaren. Köttets mästare. Så perfekt. Så oändlig. Så hungrig. 26 januari. En inkräktare i huset hotar oss. Förgör honom, mina barn. Och visa att ni är dugliga. Gå. Nu. Thank you.
Lilla svinet! Mina skapelser! Vad har jag gjort med er? Nej! Nej! Jag kan inte tänka på det här nu! Jag måste slutföra det fulländade. Du är så vacker! Så fulländad! Natt! Ska du dansa, min sköna? Försvann upp i ventilationstrumman. Imbecil! Vi har inte tid med några misstag! Vi får hoppas en av ynglen dödar honom. Snart ska världen skåda mitt mästerverk. Yeah.
Thank you.
Nå, rättar du till ditt misstag? Det borde vara löst nu. Borde vara? Det är löst. Excellent! Skåda mitt mästerverk! Den fulla dennes kropp är färdig! Och nu ska vi blåsa liv i detta magnifika skal! Vill du veta hur det känns? Ja. Som ditt livs bästa knull! Precis som jag såg din lilla flicka lida. Och en söt liten sak. Även hon var död. In i helvetet! Thank you.
ditt fega helvete! Enfald att du skulle kunna besegra mig. Mig och min skapelse. Krona på mitt verk, alla dessa år. Min skapelse som jag har gjort med mina bara händer. Och han är min. Han lyder min minsta vink. Du har inte chans mot mig. Det är dags för ett smärre ingrepp. Bara en ren rutinoperation. Oj, jag glömde visst bedövning. Nej, jag har bättre saker för mig. Jag skulle kunna tortera hela natten. Men jag har en värld över. Ett universum att regera. Ett kosmos att våldta. Så du får vara färdigt. Så. Mentalinstitutionen i den lilla orten Tiringe i norra Skåne som städskorna i morse möttes av en ytterst makaber syn. Samtliga patienter och all personal på institutionen hittades brutalt mördade. Polisen vill inte gå in på detaljer, men säkra källor säger att det är institutionens överläkare, en viss Dr. Jörg Kryger, som ligger bakom de här morden. Doktorn har tidigare anklagats för experimentell kirurgi och våldsbrott mot patienter, men friades trots vittnesmål från hans dåvarande kollegor.
Dr. Krieger har dessutom hittats död. Något som ser ut att vara ett utstuderat bisarrt självmord. Polisen håller på att fastställa bevis och försöka säkra vad som egentligen har hänt. En speciell kommission bestående av läkare och polisexpertis kommer att tillsättas för att utreda den mystiska Dr. Kriegers tidigare förehavanden. Vi kommer att återkomma senare under dagen med nya rapporter i det här fallet. Där är Peter Ulriksson. Thank you.